Peter. Nu har jag hoppat in med rätt gubbe här inne. Och jag ska försöka sluta prata sådär, för det är liksom inte riktigt min egen dialekt, utan det var någonting jag plockade upp från en annan YouTube-video. Men tydligen så låter jag som när jag gör YouTube-video, så jag har ingen aning om det. Nu är det så här att jag har fullt med viktiga saker. Sunflower can be placed. Well, that's very nice, isn't it? Hallå? Jag undrar hur det är tänkt att man ska använda alla de här sakerna. Hammer, det behöver väl ingen ha. Hallå? Jag förstår inte riktigt här. Ska jag plantera den här solrosen eller? Nej! Jag går bara runt utomhus och viftar med en solros. Alltså, för det känns ju... Åh, kolla, jag har en sån här dubbelhopp. Det hade jag glömt att jag hade. Okej, så jag kan ju då inte riktigt bestämma mig för om jag ska bege mig ner under jorden eller bara runt här på ytan. Det är så här natt och grejs. Och då ska man väl inte vara på ytan, har jag hört. Men... ja, som om det har stoppat mig förut. Och sen om någon kan förklara för mig alla de här solrosorna. Vad ska man med dem till? Hur var det man huggit ner dem? Ja, en hammare kanske? Nej. Yxa då? Nej. Allting är så himla märkligt. Här är ju helt uppenbart att någon har försökt bygga ett hus tidigare. Och jag börjar förstå varför. ja. Det är fullt med zombies här. Jag tror jag gräver ner mig, det är nog en bra idé. Om jag kunde komma på... Det är inte den heller. Jag hackar dem. Så. Det där är inte en vägg. Men, eller inte en dörr menar jag. Men det är... som duga. Där kan man ju gå ner och... Det känns ju som att... På något sätt så har jag varit här förut. Här kommer vi se vart igång där som någon har visat. Oj! Och zombiesarna är också här. Vad trevligt. Så länge inte de bestämmer sig för att bli alldeles för många så borde det här gå, tycker jag väl. Möjligt att man borde använda svärd istället. Svärd var för fegelse. Den här världen, alltså det känns ju som att jag utforskat rätt mycket i den tidigare. Men inte riktigt kommer på... Eller jag kommer inte ihåg vart jag har varit och inte så här... Jag ska se om jag är så här duktig på det som jag kommer ihåg att jag... Ja, inte riktigt va. Sådär. Det kommer zombisar! Oj, oj, oj. Då kan de drunkna. Zombisar kan inte ta sig genom väggar, hoppas jag. Jag minns inte riktigt. Yeah.
Sten. Jaha. Och det är ju sådär såklart. Alltid sådär är det. Vad är det jag vill kasta bort för någonting egentligen? Undrar varför jag springer runt med den där. Det är antagligen väldigt dumt. Oops. Vad var det jag tänkte göra? Jag ska nog ta mig ner till det där stället. Nej. Alltså, vem är det som har kommit på ett spel där man kan av misstag råka kasta bort sin yxa och istället plocka upp sten? Alltså, hur smart är det på en skala? Och det är inte som att det bara händer första gången heller, utan det händer ju hela tiden. Just det. Det var så det var. Men det är som att jag inte vill lägga ifrån mig någonting. Nej. Det där glittrar, det måste vara bra. Iron ore! Skylla på att jag inte kommer ihåg hur man spelar spelet, eller så kan jag bara erkänna att jag inte är något bra för allmänhet. Nu går det i vatten här. Herregud. Kanske börjar växa skit då. Det är bra. Känns ju som att någonstans är det någon jävel som har lämnat en dörr öppen. Men jag tror inte att det var jag. I och för sig är det bara jag som har spelat här, men jag tror inte att det var jag. Hur kan ni komma på en sån idé om att det skulle vara jag? Det förstår jag inte. Det känns ju som att jag inte kommer. Tjoho! Jag går bara runt liksom, för att jag inte riktigt... Ja. Men det här är mitt territorium och här bor jag och jag bestämmer här. Du ska inte hålla på att döda mig, zombiejävel. Jag behöver andas nu. Typ nu. Så. Slime! Vad var det där? Någon form av hjärta? Det är bra, kanske.
Jag tänkte egentligen att jag skulle samla på mig en massa bra saker och sen gå till en ny värld och göra bra saker där. Men sen så kom det kaniner och det har jag aldrig gjort i den här världen förut, så tänkte jag att det kanske spånar fina saker i den här världen i alla fall. Oj. Hur är det med att man ska komma upp där? Vem är det som har byggt det här? Hallå? Hallå? Det är helt omöjligt här. För det är någon som har byggt något himla tak i vägen. Sådär. Tjups. Antagligen för att någon gjorde så här. Så bara, man vill ju hoppa upp här. Nej. Hallå, hacka. Oj, Isaac. Okej, nu är jag så här tillbaka där jag började. Aha, vad bra. Men nu är det 6 på morgonen, så då kan man kanske ta sig en bit bort. Du. Undrar om vi har tillräckligt mycket träd. Antagligen har jag mer än vad jag behöver. Oj, acorns and stuffs. När blev min gubbe en kanin? Han hoppar ju bara fram. Dit upp orkar inte gå. Det går ju att gå igenom här, märker man ju. Du. Åh, hej. Det kanske inte riktigt gick att gå igenom då. Men nästan. Det är därför det blir såna här gångar där jag har varit för att jag tänker mig att om jag gör en gång åt sidan här så kommer jag ut sen. Tänk om jag inte gör det då. Just jag bygger lite uppåt. Slime. Jäkla slime, kom inte och försök döda mig. Jag kommer döda dig tillbaka. Det är typ sjukt mycket svampar där uppe. Jag behöver svampar. Inte för att jag vet varför man behöver svampar. Men jag tror att man behöver äta svampar ibland. Typ bara sådär lite okinnes. Den som inte håller med mig, den kan ju ta och äta någonting annat än svamp. Det är sjukt mycket material här som bara kommer ligga och skräpa för att jag inte plockar upp det. Undrar om någon kommer typ så här anklaga mig för det sen. Who knows? Jag försöker ju bara ta mig förbi och fram. Undrar om man inte behöver bygga ett litet hus här där det växer så mycket svamp. Ett litet, vackert hus. Med en workbench. Ungefär. Jag så säger ni att jag inte får gräva mig upp där det är träd. Nähä, det blir tråkigt. Jag ska bygga mig en liten stuga. Ja, så man hugger naturligtvis svamp med yxa. Naturligtvis. Vad trodde du?
Tjups. Dörr måste vi ha, det är kul. Hur bygger man sönder de här? Hallå, ge mig då. Varför är det så bråkigt? Ja, men då gör man sådär såklart. Så, dörr. Och sen så behöver vi säkert ha... Hur gör man sån här bakgrunds... Dirt wall? Ja, för det gillar inte bli så att jag får... Men vänta, man skulle ha wood wall. Det är bra till någonting, tror jag. Ja, nu är det så här. Den får ligga där och skräpa. Så. Wood wall. Så där. Vi har ett hus. Jättefint hus är det. Så nu ska jag gå och ta min yxa. Som allting har hamnat i fel ordning här. Så. Och sen så ska jag ta... Jag sa ju att jag ska ta min yxa och gå och hugga svamp. För det är viktigt. Du. Jag tror att det kunde kanske eventuellt vara roligare att hålla på med det här om man har ett syfte och mål. Det har inte jag. Inget syfte, inget mål. Jag har ett svärd däremot. Men hugga ner allting, det är väl ett syfte och mål. Så gott som något, det kan jag tycka. Men kära någon, måste jag ha musen på slime-monsterna? Really? Men nu tycker jag att ni blev lite jobbiga här. Slime-monster. Jag har hört att man skulle kunna liksom så här bygga sig uppåt jättelångt. Och att det skulle kunna vara bra på något sätt. Men låt mig vara. Och då är det ju bara så här såklart. Det här är ju typ världens största skorsten då. Jag kör där bara för att falla att någon vill ner senare. När dubbelhoppen kommer ju verkligen inte väl till pass just när man ska bygga sån här. Jag vet ju inte hur högt det är, men jag är ju inte uppe vid solen än. Ah! What's this? Det är en fågel. Hallå! What's this then? Hallå! Kanske man skulle ta och använda svärdet istället.
Ah, kom tillbaka din bofink. Hallå. Ja, men alltså... Ah! Nu är de flera här. Ah! I'm gonna die! Ah! Jag dog så himla hårt. Jag tappade min kudde, tror jag. Nej, det var min tombstone. Jaha, men nu är det så här jobbigt. Nu måste jag ju gå tillbaka dit. Och det allt jag vet om positionen där jag nyss var att det var åt höger. Look out! Höger. Jag kommer. Jag dog igen. Det där var så himla klantigt. You did not bounce. No, I did not. Man hade kunnat tänka sig att en så fantastisk, skicklig spelare som jag skulle ha studsat. Men icke. Who could have known? Nu kommer det komma så här äckliga zombisar och grejer medan jag ska vara snäll och bara hämta mina saker. Jag tycker lite orättvist känns det här faktiskt. Aha! But now I'm on a quest to get my things. That someone väldigt elakt stal från mig. Genom att ha ihjäl mig. Det var inte jag. Jag skulle aldrig ha ihjäl mig. Jag är duktig på det här spelet, vet ni väl. Jag känner igen den här tunneln. Jag tror inte att det var allt för länge sedan som jag gjorde den här tunneln. Vi kan närma oss målet. Eventuellt. Här behövs det ju somlig ombyggnation skulle jag säga. Vi behöver ju fixa och dona. Jag har planer. Vi behöver en dörr. Door, please! There we go. Put it here. Vad säger du? Är dörren inte riktigt lagom stor? Nej. Det var väl tråkigt. Var är min dörr? Hallå? Allting ska vara så himla krångligt. Sådär, nu har vi en dörr. Nu har vi inte en dörr. För att jag är klantig. Nu har vi en dörr igen. Jag vill sätta dörr här. Why not possible? Jag tror jag vet. Så här. Så här. Nu har vi en dörr. Yay. För att göra det lite mer husligt så måste vi ju självklart ha träväggar här. Nu får man slime där ute. Undrar var det kommer från. Jag ska inte ha sönder min dörr med den här nu. Jag tror inte att det går. Good wall. No more wood walls. Vi kan fixa det. Armor statue. Why would I want that? Vad gör den ens?
Men vem är det som har satt den jävla klaps här? Bort. Sådär. Ja men se sådär. Däremot så skulle vi kunna ha en liten... Jag vill inte ha dirt walls. Så. Du-du-du. Damn you, slime! You were in my way. Jag tycker om de här plattformar. Det är bra. Så här. Jag tycker det är så himla praktiskt. Man kan gå ner och så kan man gå upp igen. Och så ramlar man inte ner. All amazing. Okay, come on slime. I'm gonna kill you. Possibly you'll kill me first. Who knows? But you are guarding my money up there. Det låter som att det är någon zombie här. Tror han att han ska komma in eller? Det tror inte jag. Jag undrar om det finns något mer intressant där uppe på natten. Så här klättrar man upp för en pinne. Det är väldigt bra. Undrar om jag stängde dörren. Åh. Oh. Stängde jag av kaffebryggaren? Stängde jag dörren? Vem vet? Skulle jag vilja svara på den frågan. Jag, alltså zombiesarna, jag är liksom inte ens där. Ni behöver liksom inte försöka ta er in i mitt hus. Det är ingenting där som ni kan hämta. Åh, jag har ju inga flera... Åh nej, ögon. Det här är bra. Jag har ju liksom gjort en stege. Oh. Du-du-du. Hallå, här är jag. Försök utnyttja det här hållet istället. Smart skallar. Heart! Vi behöver göra mer plattformar. Undrar hur mycket trä jag har egentligen. Jag har nog jättemycket trä, tror ni inte? Jo då. Massor! Utan hämning skapade hon träplattformar för att man vet aldrig liksom. Sådär. 78 stycken. Kan det räcka? En stund kanske. Eventuellt. Det är sådana där ögon. I don't like them. Okej. Det där ljudet tycker jag inte om. Antagligen så är det jättepuckat att göra det här nattetid också. För att så här, why would you liksom? Jaha, titta här. Men jag har ett guldsvärd. Beware of my svärd av mjukmetall som skadar er mycket mer än det som jag hade förut som var gjort av silver. It makes no sense. Men det här är ett spel. Amerikansk jugendromantik, förutom att jag inte vet om det är amerikanskt för 5 öre, antagligen inte. Däremot så har jag gjort en hög skorsten här på mitt hus. Och det måste jag ha gjort av en anledning. Och då måste ju anledningen vara att jag ska vara här uppe. Och då tror jag att det är skitbra om vi gör så här. Vänta, inte så. Jag undrar om man kan det. Jag vill ha så där. Och sen vill jag ha... Oh, man kunde det. Haha. Oh, the joy. Nu har jag en hel plattform här som jag kan slåss med de där jävla fåglarna på. Där är de. Antingen så, antagligen så borde jag kasta så shuriken stars på dem. Beware of my mighty sword. As long as you don't... Oh, hjälp vad många de blev. Det här är ju inte bra. Okej. Okay.
Jag behöver mer vapen. Ah! Hallå? Kan ni liksom låta mig vara i fred? Jag är helt fredlig människa som bara vill döda er. Ska det vara så svårt? Jag tror inte jag behöver den här uppe. Så kan vi... Ja, vad sa du nu då? Va? Mm? Ja. Det gick ju bara att kasta en, sen så kastar man in dem i träet. Det är bra. Oj. Hallå, det är någon som kastar stjärnor här omkring sig. Alltså, jag tror inte att det här var bra. Aha! I killed you. Och så har jag plockat upp en mjäkig fjäder. Men alltså, ja, för att fjädrar är ju ofta någonting som man vill slåss med. Hallå? Suck liksom. Och inte har jag byggt någon säng här. With the fell to her death, to their death. Jag är faktiskt bara en person. Actually. Jag måste ju bygga en säng. Undrar hur man gör det. Du. Ah! Det där är ju så elakt. Det var en söt liten kanin. Vad är det jag inte behöver gå och bära omkring på? Den här kanske. Ja, det var det där ljudet som inte alls var farligt. Ja, jag förstår. Och vad är det man behöver göra med de där eller med de där stjärnorna? Om jag får fråga. De är antagligen så här jättebra. Och jag fattar antagligen inte alls varför jag ska ha dem. Eller antagligen, jag vet inte. Jag vet att jag inte vet varför jag ska ha dem. Men alltså, det ser man ju att det är viktiga saker att plocka upp. Det är ju helt uppenbart. Ah! Monster! Ah! Get away from me! Där uppe där jag dog, där finns det också en stjärna. Ja, så bra. Luls. Nej, men vet ni, man måste ju bygga en säng innan man kan börja be sig ut. Och det är fullt med monster och grejer. Nu ska vi se. Du. Alltså, fast egentligen så behöver vi bygga en sån här för alltså kära vän liksom. Så. Och så ställer vi den in här vill jag ha den. Så. För att här. Vi måste ju göra en ingång till min fantastiska sovrum. Den alltid gör sådär. Flip. Ah, orka. Nu ska vi se. Här ska vi ha... Nej, just det. Undrar vad man behöver för att göra en säng och undrar om jag har det. Tydligen inte! Ah! Okej, okay, I'll be right back. Okej, okay, jag vet inte. Men man behöver nog antagligen göra en sån här iron anvil. Det är nog någonting man behöver ha. Va? What? Kan jag ställa den där? Nu, om jag går ner här kommer jag aldrig upp igen. Jo, det gjorde jag visst. Weird! Ah, ja.
nu kan jag göra massor med grejer. Frågan är, alltså, jag behöver silke för att göra en säng tydligen. Man kan göra en toalett. Jag undrar om den kommer vara nyttig till någonting överhuvudtaget. Antagligen inte, skulle jag gissa. Så att det skiter jag i att göra. Men... vad är det jag behöver göra? Snälla, rara, söta någon. Kan man inte... finns det ingen sökfunktion i det här? Oh, jag blir ju nipprig på flasklarna, höll jag på att säga. Can we use smelt ore? Yes, because that's what we need to do. Probably not. Alltså tydligen behöver man en sån här loom. Och jag vet inte hur man får fram den. Okej, det var inte en loom jag skulle ha. Det var en sawmill, såklart. Så vi tar en sån där. Var ska jag ställa den nu då? Den får inte plats här. Det här huset är för litet och jag har inte ens... Då blev det här the sawmill och inte... Oj, hjälp, vad stor den där vart. Okej, om vi nu går här och så ser vi om vi kan göra saker. No, we can't. Of course not. För att, jag har ju inte såna cobwebs, för de la jag ju där borta någonstans, för jag undrade varför jag skulle ha dem. Yes. Men om vi begär oss ner under jord, vad händer nu? Så vet jag att det finns där. Varför har jag byggt en barrel nu då? What? Åh nej, slimet dödade den söta kaninen. Ja, det är inte så där man placerar saker. Hallå. Ja, ja, för då kan man ju stoppa saker i tunnan, såklart. Why not? De här behöver inte bära omkring mig om jag ska ner, för det är inte så troligt att jag hämtar fler där liksom. Hej och hå. Inte fler heller. Fast vi måste ut och hämta upp mina shuriken stars. Det känns inte bra att de ligger där. Nej. Ni har dödat en kanin. Oh, ska fulla varelser. Okej, to the cobwebs we shall go.